Idag håller vi på att sätta upp en modell av Vasas rigg som vi kan använda för att simulera hur man manövrerar och seglar med skeppet. Jag heter Olof Pipping och jag är sjöman från början och har fått segla stora segelfartyg. Och när det var dags att rigga Vasaskeppet här i museet så fick jag privilegiet att få leda och arbeta med det från 92 till 95. Och när vi började med det så hade ju skeppet legat som ett skrov i alla år. Men då började många fråga, jaha, det här med riggen, vad är det för någonting och hur kommer det se ut? Och var sitter seglen och hur gjorde man segla skeppet? Och till sist i ren desperation så gjorde den här modellen så att man skulle kunna få vara med och hala och dra och se hur det fungerar. Den här modellen är ju skala 1-10 mot det riktiga skeppet och därför så är den knappt 7 meter lång och så ungefär 5 meter hög. Men den är isärplockad i normalfallet. Och sen vid vissa tillfällen så kan man sätta ihop den och hålla demonstrationer. Det tar ungefär en arbetsdag att sätta upp modellen ordentligt för det är ju rätt mycket rep som ska trasslas ut och sättas på plats och kontrolleras. Reporna går ju på samma sätt som de gjorde på Vasa, men sen ser ju inte modellen ut som Vasa. Där är det bara plankor som ligger utlagda så man kan få fäste för repen. Vi har satt upp 3 master. Det behövs för att en del av repen går mellan masterna. Och sen så på mittenmasten så har vi satt upp 2 segel. Och de hänger under något som kallas för en rå. En avlång stock som seglet hänger under för att hålla det utspänt. Och på den här modellen kan vi prova alla de här momenten med de här 2 segel vi har. Och de övriga seglen på Vasa fungerar på samma sätt. Så att har man liksom väl förstått grundprincipen så kan man förstå hur resten fungerar också. Nu har vi vinden in från styrbord, alltså från denna sidan. Så vinden blåser så här. Och då seglar vi åt det här hållet. Och sen om vi vill komma vidare upp mot vinden då måste vi ibland vända. Och då brassar vi om hela riggen så vi får vinden ner från andra sidan. Och så seglar vi åt det hållet. Och så kan man hålla på så där och zigzacka. Och det kallas för att kryssa. Så vad vi kan visa med den här modellen det är hur man ställer in seglen för olika vindar och olika kurser. Om man till exempel ska kryssa så måste man ställa om seglen när man vänder genom vind. Och så kan man segla med vinden och då sätter man seglen bara tvärs över skrovet. Och sen kan vi visa hur man bärgar segel, alltså man tar bort dem när man inte ska segla mer. Och så kan vi visa hur man sätter segel, alltså när man sätter igång och segla. Men tyvärr så har vi ingen vind där inne i huset så vi kan inte se hur vinden tar fatt i seglen. Så att det är nog svårt att kanske förstå hur det fungerar i en riktig båt. Men vi kan åtminstone se hur reperna drar i seglen och vad de har för funktion. Det finns 2 till. Jag har en egen hemma som ligger nedplockad. Den är lite för stor för vårt hus. Men jag har använt den vid olika tillfällen. Jag och en kollega var nere i Danmark och har hållit föreläsningar kring den här modellen. Och sen så finns det en till i Texas, vid Texas A&M University. För där har vi haft en likadan demonstration. Men det var för dyrt att skicka en modell dit så att modellbyggaren på plats fick bygga en åt oss efter våra ritningar. Det fungerade jättebra. Så man kan säga att vi har 3 systermodeller som kan finnas på olika platser och användas på olika sätt.